sig mer. Hur tycker du sömnen har varit under perioden? Ja, men det här var ju faktiskt intressant, för att jag tänkte när jag var i Spanien, då hade jag ju ingen TV. Jag insåg, jag vet inte om vi pratade om det sist, men jag insåg att TVn stör ju min sömn jättemycket. Så när jag inte hade någon TV så har jag ju sovit som en bebis. Så att jag fattar att TVn är ju, den stör min sömn. Men så kan jag känna nu, även om jag medvetet jobbar med det nu, så enkelt ska jag säga så här, att när jag inte har TVn sover jag bättre. Men det går i perioder på grund av det här externa grejen som jag hanterar nu. Så att det är klart att det som gör att jag känner mig lite trött idag. För det är många beslut som ska fattas och lite saker som ska göras, eller stora saker som ska göras. Så det är klart att det kan hålla mig vaken och så. Det går i perioder, men det stora hela märket, det har jag inte TVn. Det är jättebra, så att den är väl den stora boven kanske. Överstimuleras kanske lite grann. Ja, jag har ju en timer och kan stänga av den. Och ibland stänger, jag vet inte, ibland stänger den av sig själv. Och då märker jag att då sover jag hela natten ibland. Sådär. Men att är den på, då kan jag vakna av den. Så att jag förstår det, att mitt nya liv är ju utan TV i sovrummet. Ja, den slängde ut för länge sedan. Det går inte att ha en tv i sovrummet, det är helt hopplöst. Eller mobiler eller liksom sådär. Eller ha Men det har lite att arbetsmiljö. göra med liksom den processen jag är där och då, beroende på beslut som jag inte ska gå in på nu, då, som jag behöver fatta. Och det är klart att det stör min sömn och det ligger stress i det också. Som sagt, så det händer mycket nu i mitt liv, både bra saker och mer utmanande saker. Jag kan precis, så har det egentligen varit under hela resans gång. Tänker det alltid Jag varit tänker ut. hela mitt liv har varit så här, känns det så. Så egentligen är det ju inget nytt sådär. Men det har ju varit, när jag tänker tillbaka nu, i och med att jag får liksom lite perspektiv, känner jag så här, wow. Det har ju varit tufft helt enkelt. Och jag menar just det här, bara att ha min YouTube-kanal, bara den tar ju jättemycket tid som jag älskar sådär. Och jag känner att ja, jag har ju motstånd där med. Och ibland undrar jag, vill man att jag verkligen ska göra det här? Jag har ju sådana funderingar. Ska jag fortsätta med det här? Uppskattar man det jag gör? Så att det är många saker som rullar i huvudet nu. Samtidigt så brinner jag ju för det här. Jag älskar ju min kanal. Jag älskar att göra det jag gör. Jag kanske behöver titta över hur jag gör det. Att kanske lägga mindre tid och få mer output av det, så att säga. Så att jag har mycket funderingar där. För att jag har ju fantastiska tittare och de är så gulliga och berättar och jag känner att det betyder jättemycket för dem. Men ja, det syns inte på kontot om vi ska säga så. Nej, jag har förstått det Och där det är inte kontot. alltid deras fel. Jag vill säga, det är ingens fel, utan jag är ju väldigt begränsad. Utan att gå in mer på det, utan det finns vissa, om vi säger så, som inte vill att jag ska hålla på med det jag gör. Nej, men det kanske desto viktigare. Men du ska ju orka också. Jag ska orka, så jag behöver förändra min tid och lägga den, förändra mitt sätt att arbeta helt enkelt, så att jag orkar. Det är det viktigaste. Men att ja, men tanken har slagit mig att jag ska sluta med det här, och så blir jag nej, aldrig i livet. Det är ju min kärlek där, jag älskar det här. Och jag har så mycket idéer. Men samtidigt så behöver, precis som du säger, jag behöver orka. Ja, Så att men precis. där behöver jag verkligen stödet, och det är som jag har pratat mycket om de senaste videorna, att tycker man om det jag gör, att man prenumererar och delar och likar och allt det här, det betyder hur mycket som helst för mig. Man förstår ju inte det när man sitter som vanlig tittare, hur mycket det betyder för någon som har en YouTube-kanal. Det kan räcka med en delning. Och tycker man om det jag gör och tänker att det här är någon som annan skulle kunna ha nytta av, så känner fri och delar det vidare. För det är ju mitt mission, att hjälpa människor. Det är det jag vill, det är därför jag gör det här. Ja, men precis. Jag tror att det är ju, världen bygger väl egentligen på sociala medier nu. Alltså det är där vi hittar informationen och där vi liksom kan förkovra oss i teman som vi behöver kanske lära oss mer om eller få upp ögonen i något sammanhang. Eller, alltså vad... Absolut, och jag sticker ju ut hakan. Det kommer lite saker framöver och jag förstår att
Men jag gör det jag känner för och där känner jag att det vill jag känna att jag har ett stöd, eller jag önskar att jag har ett stöd, så att det känns att det värt är fel ord också, men att jag känner att det tas emot och att det uppskattas och att man vill att jag ska fortsätta. Det är klart att det ger mig en helt annan glöd. Det är det lilla, lilla extra när jag tvivlar. Ja, Så det är bra. absolut går jag in i en helt ny fas nu, det gör jag. Ja, det är spännande. Ja, det är spännande. Jag tänker, och då hamnar jag lite här, undrar hur många avsnitt det här blir och hur kommer det se ut på slutet? Jag har aldrig tänkt på det förut, men nu slog det mig, liksom att vad landar vi i? Liksom? För det känns som att det har hällt ett helt liv sedan vi började göra det här. Det är Ja, lite min uppfattning. Det är spännande. ja. Ja, men och det är ofta så där när jag liksom möter människor att jag får den här frågan. Ja, men har det hänt någonting? Och det är just för att det är liksom kroppen alltså pusslar om små, små saker hela tiden. Att det där liksom blir ju det nya normala som vi har pratat om någon tidigare också. Att det blir liksom på något sätt bara någonting nytt och det känns så vad ska man säga, familjärt, så igenkännande, det här nya sunda, att man inte har tänkt på att man faktiskt inte hade det tidigare. Nej. Det fanns en obalans, eller att det fanns symptom, eller att man har ändrat sitt sätt att tänka till exempel, eller att sömnen har på något sätt skiftat till en djupare sömn, eller att man drömmer på ett annorlunda sätt, eller det här liksom inre läkandet har en tendens till att på något sätt inte riktigt noteras, och det är det jag tittar väldigt mycket på, att, men vad händer i inre livet? Hur mår själen egentligen? Tänker man på samma sätt om sig själv? Är man lika självkritisk längre till exempel? Är man lika känslig för andras åsikter om en? Alltså allting sånt här som har påverkat en känslomässigt tidigare och som har kunnat förbrukat energin också. Där kan vi ofta, alltså där ser vi i stort sett alltid ett stort skifte. Även ifall man söker kanske för magbesvär så händer någonting i det med det inre också. Det är väldigt vägledande för mig att se, men det pågår någonting nu. Ja, Symptomet det är så fortfarande kvar. spännande. Jag förstår det och jag ser ju tillbaka också att det är så varit med mig som jag säger att det har hänt så mycket. Jag känner igen mig att jag inte ens har tänkt på. Men sen när den förändringen sker då förstår jag, ja just det där så tänkte jag inte förut eller så här kändes det inte förut. Så det är precis som du säger. Ja, men precis, Men jag precis. tänker med den här medicinen som jag äter nu, för nu är det en annan medicin jag äter nu än jag haft ursprungligen. Ska jag fortsätta med den? Ja, jag tänkte jag skulle kolla lite fler frågor bara för att få Ja, vad liksom, bra. se om det är på samma sätt. För att förra gången så var det ju som sagt den här känslomässiga blankheten till följd av tidigare starka känslor. Och det är ju rubriker som inte verkar vara aktuellt längre. Så det är sånt där som jag tar bort. Men jag tänkte, vi ska se mer. Du har ju besvär med armen tidigare också. Ena armen uppe i axeln där. Som att resa armen. Ja, alltså det är väl konstant. Helt ärligt så vet jag att när jag vaknade i morse, just för att jag väntar ett samtal idag som har med lite framtida beslut då kände jag av armen. Jag kunde ju lyfta den, men jag kände en skillnad och jag förstår ju det här att ja, men jag går in i att jag börjar tänka och spänna mig. Det är så jag känner det. Då kände jag av den, men nu känner jag inte det. Men det känns precis som att ja, svårt att förklara, men alltså det är som ett snitt känns det som bara rakt in sådär. Alltså jag kände det i morse och så jobbar jag mig igenom det. Okej, jag förstår att jag tänker på det här samtalet som jag ska få och de beslut jag ska göra och då har jag spänt mig antagligen. Så. Men annars så, det har inte varit något så akut som det har varit förut, utan det känns som att det hålls på en lagom nivå. Jag skriver lite grann samtidigt. Jag kommer ihåg det för nästa gång. Den här smärtan kom ju faktiskt första gången under den homeopatiska läkningen, om jag har förstått rätt. Tog det bara en månad efter, har jag för mig. Ja, det var tidigt, för så det här har liksom följt med. Så det är egentligen alltså kroppen som ommöblerar symptomen. Och vi går ju liksom från djupare inre symptom till yttre. Och kroppen försöker lägga symptomen så långt ut den kan. Så kan den lägga symptomen på huden till slut. Så att man börjar få utslag av olika varianter. Ja. Så vet jag också att okej, kroppen läker bra. Även ifall det Tycker du att det är jättebra om man själv tänker, okej. kan... Precis, eksemen eller vad det kan vara för Okay. något. Där att det kan ju vara väldigt, alltså Ja, den besvär. har vi ju också gått igenom, det har jag inte ens tänkt på. Jag har ju haft det här, liksom utslag och det var torrhet och sådana Ja. grejer hade jag ett tag där. Exakt. Oj, vad intressant.
Bra att du kommer ihåg. Ja, jag hade faktiskt glömt bort det. Och Ja. det är inte alls aktuellt nu. Nej, nej, nej. Nej. Allt är som vanligt där. Och jag inte har inte fått skägg heller som du har varnat mig att jo, men du får tillbaka ditt hår så bara får man skägg också. Du vill ju ha hår. Bara, jag bara no, inte där liksom. Jag får den här, den delen som saknas där uppe, den sitter här sen. Jag bara okej. Man får skoja i alla fall. Ja, det är ju underbart. Ja, den tanken när jag hade slagit mig. Men det var ju bra att du tog upp det så att det är mentalt förberedd då ifall jag vaknar med skäggen. Hoppas inget går Jag bad för. om, jag behöver vara mer specifik i mina önskningar att det är här jag vill ha håret. Ja. Ja, men precis. Ja. Ja. Jag tänkte det där med sömnfrågan igen. Du sa att du kan ju ibland ligga vaken och fundera på saker och ting, men är det sånt där som är i nuläget, alltså problemlösningar som är nu eller för framtiden, eller kan du tänka på sånt som har hänt förut också, alltså gamla tråkigheter? Nej, inga gamla. Nej. Men är det liksom problemlösning för nuläget, om du liksom ligger vaken och grubblar över någonting? Jag kan inte säga att jag grubblar, utan det är mer jag förstår att det upptar mitt mind så. Och sen när jag vaknar, då känns det som att ja, men då börjar jag fundera på för att jag ändå är vaken. Men jag upplever inte att jag vaknar av det, men det är säkert så det är. Eller tvn som väcker mig. Ja, men just det, precis, för jag har lagt in en rubrik sen tidigare att du kan ha en tendens att vakna, så du somnar men vaknar under natten. Och du känner igen att det är så fortfarande, eller tycker du Ja, min så? nya grej det är ju att sova en stund ja, när det passar mig sådär. Och, men jag tror vi har pratat om det också, att jag har ju fått diagnosen utbränd. Och jag pratade med en fantastisk vän till mig igår som jag är jättetacksam för det samtalet. Det hände massa saker med mig som vi hade inte hört på ett tag, där hon berättade att hon också hade, eller har en förälder som är dement, precis som min mamma då. Hon och hennes syskon blev också utbrända. Och jag har aldrig hört det. Det känns som att ja, men jag ska vara så himla stark, så jag har inte fattat det. Men hon har ju då lite trubbel med att med läkarna och Försäkringskassan, att de inte förstår det här. Men nu förstår jag att det här är inget ovanligt, så att jag tänker att jag förstår att jag är väldigt stark och jag menar, jag är ju ensam om det här. Många andra delar ju på det. Nej, men jag har accepterat att jag är utbränd, men som sagt var, men jag får ju ingen hjälp. Men jag faktiskt var på en klinik här i veckan. Nu hamnade jag inte på rätt ställe, men ändå. Fick ett tips att jag ska få, så att de har skrivit remiss till ett annat ställe som ska vara rätt nu då. Så att jag känner att ah, men då kör jag på det, utan jag har accepterat och kan vara ärlig med att ja, jag är det. Det är ingen svaghet, utan att det är naturligt. För att det är ingen som orkar här, alltså de som har en dement anhörig vet. Men jag har ju inte haft någon att prata med, så jag är otroligt tacksam för det här samtalet jag hade igår då. Och förstår att jag är inte ensam om det här, utan jag mörkar saker. Jag brukar skoja om att jag är som en kanariefågel, allting bra? Ja då, allt är jättebra, tills jag bara trillar av. Så att den behöver jag också jobba med, så att det är jätteskönt att kunna vara öppen och ärlig med att ja, jag är det. Jag är utbränd, även om jag är glad och pigg och allt så här, men att jag får verkligen se till att jag inte har för mycket att göra och att jag får ta mina vilopauser och planera min dag på det sättet jag orkar. Och jag vet att det kommer vara en jättetuff tid för mig framöver nu ett tag. Jag vet inte hur lång tid det är, som har då med de här yttre omständigheterna att göra. Men kan man säga att du har valt, i alla fall historiskt sett, att liksom blunda lite grann om det som så att du möter för stora utmaningar? Alltså, Absolut. att inte ta hand om känslorna till exempel, eller om det är någonting annat. 100%. Lite så här duktig flicka-syndromet. Jag förväntar mig inte hjälp, jag förväntar mig inte att bli trodd. Och då liksom kör jag det själv. Jag har ju varit nära att dö 2 gånger på grund av att jag inte har alltså berättat vad det är frågan om. Så att absolut, och jag har ju blivit tillsagd av en läkare som blev min vän också, att du måste säga till om någonting är fel. Du måste berätta det, du kan inte mörka det. För att jag vill inte vara till besvär. Så att det är väldigt svårt för mig att berätta hur jag mår.
Så bara sitta här då, så då kan man ju förstå, bara sitta här och öppna upp sig som en öppen bok, det är inte alls enkelt för mig, men jag gör ju det för att det var ett bidrag till andra. Ja, det är så värdefullt. Det är så Ja, värdefullt. och precis som att jag fick ha det här samtalet med den här vännen igår och höra att wow, man kan alltså bli utbränd av att ha en dement förälder. Ja. Ja, nej, men jag tänker att det är så mycket som pågår i det. Alltså, dels är det en sorg när ens förälder blir dement. Alltså, det är som att tappa sin förälder. Förlora. Det är som en variant av död, tänker jag. Absolut, ja, hon ser ut som vanligt och det finns ju Ja. glimtar ibland av henne och sådär och jag tänker hon kan förvåna mig, oj kommer du ihåg det där? Och ibland så kommer hon inte ihåg att jag träffade henne för några timmar sedan. Och nu är det på den nivån att hon känner ju inte igen sina barnbarn. Och hon träffar ju mig och min dotter mest. Och hon är väldigt tveksam på vem hon är just nu. Det är på den nivån. Och Ja. vi vet att det, eller jag vet exakt vart det går. Jag vet hur skeendet är. Jag vet hur det kommer att bli. Jag vet ju det, så det är ingenting som förvånar mig. Så att det är bara att, ja, men nu är vi där. Och så känns det som att, ja, men sen så kan det glimta till sådär. Men det är ju som det Var tycker du att du är känslomässigt? Alltså, du är kär, vet vi. Ja, det är. Men jag Ja. tänker, alltså, generellt känslomässigt, det är en svår fråga, för att man måste vara så medveten om sina känslor. Men jag tänker, är det en slags pendling mellan sorg, eller vad handlar känslorna om? För jag tänker att det är någonting som, alltså, vi ser att du har en påverkan, att sömnen, när du vaknar på nätterna, så där, att det är någonting som Att du blir pågår. trött och sen, ja, som sagt, lite grejer då. Ett Intressant fråga. Nej, men de står ju väldigt i motsats till varandra. Det är verkligen det här lägsta och det högsta. Så det är ju väldigt intressant. Men det är ju som det är, tänker jag. Och det är ju göra det på mitt bästa sätt, helt enkelt. Och fördela min tid och energi. Så att jag är ju väldigt, och det sa ju också då den här kliniken som jag var på som typ var fel men ändå inte. Att jag behövde ju ingen hjälp med typ rehabilitering sådär, utan hon var ju väldigt medveten om att jag hade ju mina verktyg själv för att hjälpa mig och allt det här, utan det var ju externa saker som jag inte kunde hantera. Så jag var ju inte liksom behov av inläggning, för det var ju en del i det här programmet, att man ska bli inlagd i 3 månader, utan jag menar, jag har ju alla mina verktyg. Så att jag gör ju allt jag kan, så jag menar, jag vet ju inte ens, ja, men hur hade det varit om jag inte hade jobbat med mig själv, var så medveten om mig själv, men sen är det ju saker som jag inte rår över, och det är ju där, så att jag behöver ju lugn och ro. Jag behöver, alltså bara för att få styra över min tid och få må bra. Visst. Men det är bra ändå att du känner att du kan öppna upp inför andra människor. Du kan liksom, jag tänker det här med sällskap och så där, om du kan längta efter sällskap, eller om du har en tendens att vilja dra dig undan och Nej, vara själv. nej, är det rätt människor? Alltså absolut. Men inte när jag känner att vi inte är på samma radiostation, samma frekvens. Nej, det är inte värt det. Nej, det är liksom ingenting. Nej. Det är inte så där att du vill, en del kan ju ha en upplevelse av, alltså, om de är mycket känslor eller oroliga, rädda för någonting, att de vill bara vara bland människor, även ifall det är folk de inte känner. Jaha, För, nej, nej, nej. Oh, nej. ja. Där ska jag säga så att skulle jag känna så, nej men då är jag hellre själv. Men nu har jag ju en man i mitt liv och jag menar, det känner jag att jag kan dela allting och prata om allting. Så att det finns ju ingenting, alltså då delar vi det med varandra. Så det är ju fantastiskt att verkligen kunna. Och jag har ju min dotter också som vi pratar, så att vi har alltid pratat om allting också. Så att det är om det är rätt, så jag känner att jag är hörd. Jag lyssnar och förstår och inte, ja, går in i dömande som var inne på förut, utan verkligen förstår. Sen är det många av de här sakerna som kanske många har svårt att förstå. Och det vill, ja, nej men så att jag känner att jag jobbar jättemycket på att be om hjälp. Det är fortfarande en sån här grej jag har, att jag förväntar mig inte att få hjälp. Och det vet jag om. Men i och med att jag säger det så blir det ju lättare för mig också att öppet ärligt säga det, att jag har svårt att be om hjälp. Finns det någon bitterhet i det?
Så jag tänker, man bär på en förväntan att ja, men jag kommer ändå inte få hjälp. Nej, jag är ju så van. Nej, för jag tänker att egentligen så, alltså, vad är sunt och osunt? Men jag tänker när man kommer liksom i, alltså utan att värdera sunt och osunt, men jag tänker utifrån din ursprung som vi har pratat om tidigare, så följer det helt säkert i spåren, för du har ju verkligen fått klara dig själv. Alltid från tidiga år egentligen. Ta hand om dig själv på något för att överleva. Verkligen. Nej, så att jag vet ingen, alltså det för mig kan det nästan det är ju en sån här process att jag har fått jobba med också. Och jag tror att det var först för 10 år sedan som det riktigt landade att ja, men om någon verkligen vill hjälpa mig, inte säga nej, utan ta emot det med tacksamhet. Alltså riktig tacksamhet och tänka att ja, de vill hjälpa mig för att de vill. Inte för att jag ska stå i någon skuld. Så det landade ungefär för 10 år sedan. Så det har varit en process. Mår kroppen bra i övrigt? Jag tänkte, alltså mage, tarmar. Det Ja, då. Jag mår så bra så. är inga problem. Har du aptit? Är du hungrig? Ja. Vad tycker du om att äta? Är det någon förändring? Jag älskar att äta. Ja. Du tycker ju om, har du beskrivit tidigare, alltså ganska fräsch mat. Så där, Oh alltså, yes, ja. Det är samma sak. Ja, det är samma sak. du vill ha mycket frukt och grönsaker och alltså smådisar. Det är fortfarande mycket smådisar. Så smoothies. Ja, men jag har ju min go-to-smoothie då som innehåller det jag behöver. Så att jag tog den precis innan vi startade här nu då. Ja, men är det sån där smoothie som du längtar efter? Att, oh, vet, Nej, för den är ingen god, men jag vet att den är bra. Har du någon sån där smoothie som du kan längta efter? Ja, det kan absolut göra. Absolut. Vad kan sådana innehålla då? De här som du längtar efter, vad innehåller de? Ja, då kan det innehålla bär och banan och dadlar, ananas, mango och så. Fräscha. Ja. Vill du ha sådana varje dag? Alltså egentligen, eller? Om jag skulle vilja det. Ja, men samtidigt så har jag den här mindre goda smoothien då, som innehåller saker som jag vet att ja, men då får jag i mig precis allt det jag behöver så att jag inte hamnar i det här att det är bara för att det är gott. Jag menar, nu är allt det här bra, men att det är lite andra saker. Det är nässlor, det är kirskål, det är MSM. Jag tror att det är MSM som ställer till det i den. Jag har avokado i den. Nu har jag haft banan sista dagen för jag har några bananer som kändes istället för att frysa in dem så använder de. Så nu vart den lite lättare att dricka. Vad har jag mer i den? Paranötter, aprikoskärnor, linfrön, chiafrön. Nu står det still. Pumpakärnor, solroskärnor. Ja, det är väl typ det. Ingefära. Ja, det är väl det. Typ lite så här variation på den. Och nej, den är inte god. Jag tror inte att någon skulle tycka om den. Men det är bara att dricka. Den dricker. Kan du ersätta måltider? Alltså, jag tänker, äter du någonting annat som är mer fast? Sådär, man säger Ja, så. gud. Nej, men alltså det kan jag säga att äter ju mer än min man gör. Så att, ja, men nej, jag har inga problem med att äta. Men det ska vara bra mat. Ja, precis. Men det är vegetariskt, grönt. Veganskt. Veganskt, precis. Veganskt, Vegan. ekologiskt, glutenfritt, sockerfritt. Yes. Ja. Det är väldigt hardcore, har jag förstått. Stora portioner också. Är Ja. det något Nej, det. speciellt på dygnet som just du blir hungrig? Eller när du Nej, hungrig? jag följer min kropp när den vill ha mat. Ja, Men brukar han det är ha det? med periodisk fasta då, liksom. Ja, och det brukar bli så. Ja. Så att du inte äter på morgonen utan du äter sen vid lunch då? Min smoothie nu spelar vi in det här klockan 12 gjorde vi, så den tog jag nu då. Då. Ja, precis. Men jag tänker, för en del kan ju ha sådär att ja, men alltid en viss tid på dygnet så känner de sig jättehungriga, eller på kvällen blir de jättehungriga, eller på natten sådär. Men det finns ingenting sånt för dig. Nej.
liksom signalerar att då Alltså jag vill har ju släppt mycket det här med mat i och med att nu har jag gjort vattenfasta 2 gånger. Det har också förändrat mitt sätt att se på saker, för att det sitter så mycket i vårt mind det här att oh, jag är så hungrig och jag kan inte vara utan mat. Ja, men jag har ju kunnat vara utan mat första gången 3 dagar och andra gången vart det 7 dagar. Så att ja, så bara det förändrar mycket. Ja, men vi tror att vi behöver mat. Alltså nu pratar jag för mig själv, att jag trodde att jag behövde mat, men jag bevisade att jag inte behövde det. Jag klarar mig faktiskt. Ja. Ja, men det är så att jag tänker väl att vi kanske äter mer än vad vi faktiskt Ja, men behöver. det gör vi. Och för att det är gott Ja, och och sen det kan jag ju kan... märka det att om jag har tråkigt och så här, då kan jag märka att jag tror vi var inne på det någon gång, att ah, men de där dadlarna är lite sugen på. Då kan du slinka ner några extra. Och det är okej. Ja. Men det är inget sötsug i övrigt sådär, eller saltsug eller bitter. Nej, alltså jag tror att det är ganska bra balans på det. Ibland är det lite sött och ibland är det lite salt. Och jag menar då, om jag är sugen på salt, då gör jag ju mina ekologiska popcorn då, som jag poppar i. Jag gör ju en gryta där, traditionella, som både min dotter och jag är tydligen väldigt duktiga på, som få inte kan, i en stor kastrull då, med kokosolja. Så är Himalaya salt på. Man kan även ha näringsjäst då på. Så gott. Du får lägga upp något recept kanske. Ja. Eller har du gjort det? Jag kanske startar en matkanal, vem vet? Ja. Det är Blink, populärt. blink. Ja, blink. Varför Ja. inte? Ja. Ingenting. Och fortfarande tycker du om värmen, tar jag. Och känner dig mer åt det frusna hållet. Ja. Alltså, jag har så vansinnigt kallt här i min lägenhet så det går inte ens att beskriva. Jag vet inte vad, så jag tänker att jag behöver ringa till min styrelse och prata med dem. Alltså det har ju varit nästan outhärdligt, så att nej, jag gillar fortfarande inte kyla. Och då har vi ju väldigt kallt här. Jag blir Med också vinden tror jag vi hade 21 minus. Jag tror 14 minus är ute nu. Nej, värme är min grej. Men jag kan säga att ja, jag kanske inte ska säga det. Eller Jona har ju sagt så. Jag har faktiskt badat i havsbad i 2 grader. Och de vet vem jag är. Jag har gjort det, så det är stort. Det är stort. Hur ser det ut? Är det någonting du kommer fortsätta med så där att känna att ja, men det där Jajamän. är... Aha, du vill kallbada. Jag skriver upp det. Det är Det liksom var inget. fantastiskt. Men det var ett stort steg. Men vad bra, Lotta. Jag tänker att så även ifall symptombilden är ändrad, alltså känslomässigt, att du har liksom återfått känslor och så vidare, så ser vi ändå att det pågår. Alltså du är ju i en läkningsprocess fortfarande. Jag får liksom min uppfattning att du skulle ha stannat av i din läkning. Det pågår saker, och du har beskrivit mycket liksom, utifrån hela ditt mående och liksom det här med att komma åt känslor, att känna tillit till livet, att öppna upp hjärtat och så vidare. Vi har liksom pratat mycket om det som vi, det här med de själsliga såren, om det de läker egentligen. Så jag tänker mig ändå att vi fortsätter med samma medel. Jag ska fundera på om vi ska fortsätta med samma potens eller till och med skifta potensen. Ja, Men och framförallt nu att du vet också att det kommer bli jättetufft framöver. Det förstår jag mentalt. Att det kommer, ja. ja, så att det känner jag att det får vi inte glömma bort. Jag fattar det. Ja, men precis. Men vad tänker du själv i det då? Att Nej, du... men jag tänker så att du har det med dig då, att med den här nya medicinen som jag äter nu då, så att du har med dig att jag vet redan att jag kommer behöva fatta beslut som inte kommer vara kul. Men jag har accepterat det. Och jag kan ju naturligtvis, även om jag mentalt förstår det, så har jag ingen aning hur jag kommer reagera på det. Nej. Det kan vara bra information för dig då när du sitter och funderar hur du... Ja, men precis. Så det går lite hand i hand med det där du var förra gången. Att då mötte du också någonting som var väldigt tufft. Och det är ju sånt som vi vet ju inte riktigt vad framtiden för med sig, men att du Men ändå den står. var jag inte beredd på. Den hade jag inte som helst någon... fanns inte i min värld. Inte någonsin. Aldrig någonsin. Det var ju därför den överrumplade mig så. Det som jag vet nu framöver vet jag på ett ungefär.
Det är kanske det som är skillnaden. Så därför jobbar jag ju medvetet med att jag vet vad jag ska göra och jag förstår vad som kommer hända, men jag vet ju inte hur jag kommer må av det. Men det är också just att jag ändå stärker mig och förbereder mig, och jag har ju ett fint stöd runt omkring mig också. Men det är väldigt, väldigt gott och det är så positivt att det finns ett liv, för att det gynnar ju hela din process. Hela din process. Ja, nej, men vi tar hänsyn till det förstås. Så att, men jag har nog inga fler frågor. Jag ska se om det är någonting mera. Vi har gått igenom allt grundläggande. Om du tycker att själv att det är någonting som inte har framgått, så meddelar du mig i så fall. Ibland så kan man ju bara komma på något sådär, att det är just. Ja, men just nu känns det inte så. Det känns som att vi har vänt på alla stenar för idag. Ja, men precis. Och du har ju inte många symptom. Alltså du har inte många besvär i kroppen. Inte. Du har ju väldigt små fysiska besvär till exempel. Så det är egentligen inte så jättemycket att gå på. Så där. Men vi utgår från det som är och följer din kropp. Och liksom visar. Och hittills har den gjort det hela tiden. Ja, Ja. jättebra. Men då säger vi tack för idag då. Tack för idag. Vi bokar en tid sedan. Ja, och då meddelar det som vanligt slutet av videon då. För jag vet, många tycker att åh, äntligen kommer en ny video. Det är jättekul att höra att det är uppskattat. Ja, vad Att ni skoj. vet, alltså då vet man att vilket datum som vi spelar in det, och sen när det blir släppt, det beror lite på hur jag ligger i kanalen med andra produktioner och sådär. Men då vet man att då spelas det i alla fall in. Ja, det är så fantastiskt att få göra en sån här live. Ja, det är väldigt unikt. Det är väldigt unikt, det är Ja. väldigt unikt. Och jag då som inte tycker om att lämna ut, det sitter här liksom och gör det. Men att det, ja, nu känns det ju naturligt och jag förstår att det är bra. Framförallt för mig också och för andra, så att jag gör det gärna. Jo, nej, men jag får ju en sån feedback också. Från har lyssnat på de här programmen och kan känna en tillit till att homeopatin kanske kan vara någonting för dem också. Så Ja, att, för det är ju autentiskt. Det är ju det här, det är så här det är. Och det här, jag tror sista scenen, det var ju bara första avsnittet vi klippte bort för att du skrev så mycket. Nu klipps det ju ingenting. Ja, så utan det är ju rakt upp och ner så här är. Och det är ju också en process att kunna sitta och berätta så här och förstå att det är ju många som kommer att se. Men jag förstår också att precis som jag behöver höra saker som landar hos mig, som jag tänker på, så förstår jag också att andra, vi är människor. Och sen är ju du så otroligt fantastisk att prata med. Du är så underbar. Det är så enkelt att prata med dig också. Tack. Ja, men det Och det är ju går. många som har tagit sig till mig och tackat mig för dig, för att de har tagit kontakt och fått hjälp med dig. Så det är inte bara jag som tycker det. Så fint att höra. Det värmer mitt hjärta. Ja. Nej, jag är jätteglad för dig och så tacksam för det här. Så att jag tänker att kan vi hjälpa någon annan så är det bara en. Så är det, nej, jag gillar ju inte bara ordet bara. Är det en så är det fantastiskt att vi kan hjälpa en. Men jag är helt övertygad om att vi två, genom att vi gör det här, hjälper så många mer. Ja, alltså människan idag lever, det är en väldigt, väldigt utmanande värld vi lever i. Extremt utmanande värld, och att man kan uppleva en så isolerad i det också. Att det blir som en separation till andra människor. Alltså det är ju jättemycket med relationer, att man längre inte kanske drar helt jämnt med anhöriga och vänner och så vidare. Alltså drar jämnt, att man upplever den här separationen, man tycker olika saker. Att de här olika åsikterna, det blir en sån konflikt i det, så laddning i det, att det blir separationer. Och det är många som upplever bara en sån sak, och så hela världsläget. Jag vet nästan ingenting kan jag säga, så berätta ingenting för mig, för jag är min egen bubbla som jag har varit de sista typ 5 åren. Men jag förstår att det är någonting, men jag... Ja, nej, jag har också helt stängt av nyheter, men det kommer fram. Ja, jo, men det är därför jag säger att jag anar, men vi går inte ens in på den, tänker jag. Nej, det ska vi inte göra. Nej, Herregud. nej, nej, men jag tänker det att det är att gå in i sig själv och välja den värld man vill vara i, lite flummigt sådär. Nej, men det jag vill ha sagt är att människor mår ju sämre och sämre bara. Och att det liksom är en så stark påverkan utav yttre faktorer. Att det är så lever i. Det är så jag. Att det finns en hjälp att få. Där har vi. Ja, det gör ju det. Det finns fantastisk hjälp och mycket kan vi göra själva, och ibland behöver vi fina verktyg. Och där är ju du ett fantastiskt verktyg, och det är jag jätteglad för. Och som jag sa, att så många hör av sig och tackar mig för dig. Och det är det enda sättet jag får reda på, för du berättar ju ingenting för mig naturligtvis, för du har ju total tystnadsplikt. Så utan det är de som berättar det, så att jag är så glad. Jag är verkligen så glad att det är så många som
känner som jag. För jag Ja. vet att du är helt fantastisk, så att det är jättekul att få dela med sig av dig. Ja. Ja, men det är så gott att höra. Det är gott att höra. Du får ju många verktyg med dig via din kanal också. Alltså det är en härlig verktygslåda med lite allt möjligt. Så Gott och det blandat. är så, ja, men gott och blandat. Så det är en otroligt fin och värdefull kanal på alla sätt. Tack gulliga. Ja, det hoppas jag att man tycker. Ja, Högt, ja. högt och lågt, men det finns en tanke bakom allt. Förstår man så förstår man. Så är det. Ja, Tack men... snälla för idag. Då ses vi nästa gång. Det gör Gulliga vi. Gör Kajsa. vi. Tack, Jag ser tack. jättemycket om dig. Ja, detsamma. Hej då. Hej.